Tobias Eidbrand, så har vi tagit. Och det är Anton Brorsson som tar ledningen före Tobias Eidbrand. Fredrik Dahlin som på tredje plats, alltså på mitten. Patrik Sandström och Anton Sjöfvert till starten här. Det är de två storpoängarna som de första två kvalomgångarna som är ett av två här, och det är Tobias Engstrand. Det är han som går på vid ledningen för Tobias Engstrand. Det är han som går som och Tobias Engstrand har ju tagit sina två kvalsedlar ganska enkelt, och nu fick de mötas i den här tredje kvalomgången. Och det ser ut som att den där Vevesterossan där bara drar ifrån. Så det blir betryggande avstånd på de tre placeringarna. Vektor Fenjaro delar. Vektor Fenjaro delar. Vektor Fenjaro delar. Vektor Fenjaro delar. Kommer att hamna på 19 poäng om man vill gå här. Och nu också räkna till en 18-årig-lista. De 6-5-poängerna är inte första. Efter de 3-18-årig-lista.